Oj, Nu är vi mätta, du. Åh, ja. Oh, vad vi har ätit. Oj. Biff var det, men det var något med kött. Köttfärsbiffar, ja. Det är sådana här. Oj, det är riktigt som köttfärsbiffar. Nej, man kan väl säga att det var som pannbiff, kan man väl säga. Ja, typ pannbiff. Ja. Hitta vad det töar. Lite kontraster mot vad det har varit. Äntligen. Äntligen, ja. Eller hur? Ja. Ja. Och skylten är kvar. Ja, ja, den. El- och energiprogrammet. Ja, energi har vi väl fått nu. Ja. Ja.